äldre som jag har en väldigt nyfikenhet på saker som händer hela tiden. Och sen är det mina arbetarbakgrunder också som gör att man... Sen kommer jag ihåg att vi var ju förföljda av raggare när jag var med i FNL-gruppen. Så kommer jag ihåg dem hur de tutade och köt oss. Man fick hålla sig undan så att säga så man inte skulle bli misshandlad av dem. Så började jag väl åka ut dit och titta lite. Och det blir väl allt tydligare att det är också en kultur som är... Om bensinpriserna kommer ju att stiga hela tiden. Att det är, som jag sagt tidigare, att den är på en epok som är på väg bort. Det är ju bra att ha den dokumenterad. Du lyssnar på ett samtal med Kjell-Åke Jansson, fotografen bakom utställningen Power Meet som provokation, som öppnar den 4 juli på Karlsgatan 2. Det här är ett samtal som börjar i dyslexiproblemen i Västerås och slutar på Johannesbergs campingplats. Vi hade specialklasser som vi var nerplockade i, som man såg inte oss vara tillräckligt begåvad för att gå i normalklass. Jag har gått i Korsängsskolan, gått alla möjliga. Jag började i Hästhovsskolan. Ansågs inte skolmogen. Jag ritade den där flaggan som man skulle rita på skolmogen. Men så provade jag åt fel håll. Så det var mitt öde också delvis då. Så jag kommer ihåg en speciellt smärtsam upplevelse när vi klassen var på ett besök på kvarnen där nere vid Svartån som var i bruk då. Så viska lärarinnan åt den där som skulle visa att tala inte så komplicerat, det här är specialklasser. Det var inte meningen att vi skulle höra det förstås, men så var det. Så det var ett nedtryckande av oss. Det var mycket mobbing också i den här klassen, för det var ju med. Det var som en tipp, man tippade av alla människor som inte passade in i den vanliga skolan. Så jag vart ju mobbad också. Så. Men jag vart en duktig löpare sen i alla fall, det kanske var en tröst. För min mor sa att jag aldrig skulle, att man skulle vara bättre fly än illa fäkta. Så det är rätt, det lärde jag mig att springa då. Men samtidigt var jag, förstod jag aldrig, hade jag aldrig något stöd av föräldrarna. För de trodde ju på lärarnas auktoritet. Så de tyckte att jag skulle ta ett enkelt svarva jobb. Så jag gick på yrkesskola också, där lägsta nivån, alltså där man skulle stå vid en revolversvarv i stort som en robot och styra dem där. Och sen tyckte de, mina föräldrar, att jag skulle skaffa mig en enkel hustru och nöja mig med det livet. Men så blev det ju inte, som tur är. Och de kunde inte förstå också, mina föräldrar, hur de kunde få barn som var så annorlunda, så dumt rent ut sagt i mina syskon. För min storebror är professor och min syster har varit rektor. Så det. Men det är ju risk man tänker på om jag varit 10 år äldre, jag kunde ha blivit kastrerad faktiskt. För att inte vi skulle ha dem. Man hade ju den där rasistiska traditionen om att man skulle ha A-barn och sånt där. Och sen var det liksom lite så, vad gjorde vi en del busträck, som man var ju nära att kunna bli kriminell, för man hade liksom inte varit sedd som den man var egentligen. Så det var ju ytterst nära det också. Men som sagt, idrotten gjorde ju att jag fick en viss status. Alltså. Kopplingen att jag kom in på folkhögskola betydde väldigt mycket. Då hade jag börjat FNL-rörelsen då, och så tänkte jag skulle gå folkhögskola. Så skrev jag min brorsa på något slags något rekommendation. För jag trodde aldrig att jag som var bara en sån där specialklassare skulle komma in på Skinnskattebergs folkhögskola. Men det visade sig att jag hade förtur till och med, att det var med, sådana som mig de skulle hjälpa då. Så det betydde väldigt mycket för mig. Det var där jag började fotografera. Där jag började med sådana här villspel som gick på tv så småningom, som hette Ödegården, som fanns i närheten.
gård. Hitta Volvo, era jävlar! Hej! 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 Bussen är stilla, det finns inga spänsar. Det var ju någon värmländsk raggare som sa att de tror att vi spelar teater, men så håller vi på hela tiden. Bra dokumentation ska ha många år på sig för att kunna se förändringar. Och sen är en process att komma nära också. Från början syns det på bilden att man inte man liksom gick och... Men sen började man umgås med dem och till och med lät sig bjudas på en del alkoholvaror och sådär för att kunna umgås. Ibland. Någon gång var det för mycket också av den varan. Man har lärt sig mycket på den här resan tycker jag. Cirka 15 år. Så fort man riktar kameran väljer man ju. Man kan ju rikta kameran åt alla möjliga håll. Det är ju olika symboler jag är ute efter. Se förändringar i det. De kommer modernare musik in och sådär. Också att de har blivit till de här grabbar som bara klär sig i kvinnokläder. Och det var ju otänkbart från början. Då skulle man ju blivit mobbade. De leker med könsroller och sånt. Många är väl kanske väldigt ensamma. Det är ett sätt att få något slags uppmärksamhet också. Efter det här som vi inträdde i EU så är det hur mycket som helst med billig öl. De har ju bakluckorna fulla och fyllda med billig öl oftast. Och hembränt har nog minskat för att det finns så mycket öl. Förra året kom det en holländsk grupp som hade 500 liter öl och bjöd ut alltihopa. En liten mobilbar som satt upp där. Det är inte alla som är anhängare av USA fast de har såna här raggabilar. Det finns ju. Men det är väldigt tydligt i alla fall. Det är vissa symboler som man ska ha som raggare. Då. Sydstatsflagga och skinnväst och bryllkräm. Men det går ju lättare att köpa sånt. Man köper sig att realer idag för att bli mer marknad än tidigare. Då tog man bara lite slitna kläder man hade och hade råd att köpa billiga, hade bara råd att köpa billiga bilar. Jag skulle tro att Sverigedemokraterna skulle ha en oerhörd framgång i en röstning om de skulle rösta där ute på campingplatsen. Det är ju, jag har ju sett det där upp och ner hur rasism och till och med rena fascistgrupperingar har varit där ute och håller på. Vi har ju fortfarande folk med hakkors och allt möjligt där ute. Man ser ju på texter och sånt de skriver också på kläder. Och alla dekaler som är väldigt rasistiska. Men om man ser hela den här 15-årsperioden så har de blivit tolerantare också. Det finns ju till och med sett afrikanska raggar så att säga. Som är med i de här grupperingarna och det är annan musik också som följer med både rap och allt möjligt. Så det har ju blivit en väldigt stor spridning så det är inget sådant att typiskt 50-talsstuk på allt. Och vissa sådana här 50-talsstilar har ju kommit tillbaka som rockabilly. Jag har aldrig sett något slagsmål där ute. Så det är lugnare på nu för tiden. Det är säkert lika mycket alkohol i alla fall. Ja, det finns ju sådana stora kontraster de här som får vansinnesutbrott när man kommer åt bilen med ett finger och sen finns det de här som köper in en skrotbil för ett par tusen någonting
Och sen åker till Palmipa för att hoppa upp på taket och sönder bilen. Demorerar han helt och hållet. De finns också, så att säga. Alkohol och hoppa sönder bilen. De är väl ute efter uppmärksamhet också. För det är många som vill komma dit och hoppa på taket också. De dansar och kör musik till det där. Och sen klottrar ner bilarna också med olika texter. Sist jag fotograferade var en vit Mercedes som hade köpt för det enda målet. Men männen dominerar ju helt i det där sammanhanget. Skulle du vilja påstå att det inte är en jämställd kultur? Nej, inte på något sätt. Men det finns ju, det finns naturligtvis tjejer där som har som står på sig och kör egna grejer också, har egna bilar och sådär. Så det finns väl allt där också på det sättet. Men i stora hela tycker jag är man ju förundrad över att man låter sig förnedras på det sättet. De är ju väldigt utsatta och de visslas och tittas på. De ska visa pattar och sånt, skriker man ju och sådär. De kan inte ens se det. Jag har många bilder som visar det också. Som är kränkande på många sätt. Skulle du vilja vara en del av Power Meet själv? Nej, det har jag aldrig längtat efter faktiskt. Varför inte? Idag räcker väl att man är som man är och kan omgås med dem. Det behöver inte ha någon sån här ragga kläder. Heller. Det finns så många grupperingar. Anything survive when these little minds tear you in two? What a time.